Tjenare bloggen. Här ligger jag mjut. Har slagit läger på fjälltoppen. Jag har haft en helt fantastisk dag. Det är ju sånt man berättar för barnbarnen. Jag har åkt hundspann. Jag har klättrat. Jag har vandrat. Jag har fått såna otroliga adrenalinkickar. Det är helt fantastiskt. Jävla pepp på morgondagen. Det är lite blåsigt här uppe nu. Men jag tror nog att vi ska klara natten. Fan vad jag älskar det här alltså. Älskar jag med. Hej. Jag vaknade precis. Av ett. Av någonting som var ute på tältet. Jag är så jävla rädd. De har varnat oss för isbjörnar. Och jag ligger ensam här nu. Och jag. Alltså. Vad tycker ni jag ska göra? Ni kan inte svara. Vad ska jag göra? Så här ser man ju bara på film.